snabbast på tidställningen här. Så vi ser man kan förvalta det över hitet också. Trasslar i starten så han dyker i alternativet direkt. Det kan vara vinnande taktik. Så har vi Robin Åby från Karlsborgs Motorklubb, Leitorp Racing. 240. Hampus Jakobsson, SMK Nyköping. Första juniorhitet ska vi se. Kan släppa på lite extra här. Ta upp kampen. Ska vi följa Kevin också då som har alternativ körkort. Börjar att närma sig kossarna fram. Sig förbi Björn Nilsson. Snabbaste tid på Simon Claesson. Sofia Dahlborg har andra tiden, Björn Nilsson tredje. Det är andra tredje tiden för Simon sig på. Slutvarvet. Tuppa 62 så alternativspår på det. Ja, då. Det är det tätt. Nu är ju han i kapp där, Kevin. Så vi misstänkte oss så var det brett upp för också. Det är Eriksson som är på att strassa ordentligt.